säger ju knappt någonting här. Nej. Hello YouTube. Today we are taking a look at a sonar, but it ain't working right there at this moment. It shows only the flashing numbers and shows not the correct temperature. We have tried messing around with the settings and it does not improve. What's the verdict? Vad fan är det där? Spänning? Jag tror inte att det var 51 meter just där. Nu är det sjukt. Ja. Det vet han i alla fall när man kommer in. Den sa 51 nyss. För 2 sekunder sedan typ. Den där mätaren har ju för fan fått spader. Ja, ligger garanterat i vattnet. Okej. Ja, den fick du. Men jag vet inte vad du gjorde av den riktigt, men du fick den. Så länge vi inte driver in något land så är jag nöjd. Nu stannade den. Nej, vi har fått väg åt rätt håll sen.
knuffar den här. Va? Du kan hitta några andra menyer än vad jag kan, så kan du ju prova. Ja, vi kan ju titta. Prövar den här kombinationen. Ingenting roligt på den kombinationen. Nej, hittar vi ju någonting annat. Nu ändrar den neråt. Automatiskt djupförhållande där. Nu. Nu verkar den i alla fall vara lite mer hemma på sina trakter. Då är det 4 gånger sol. Okej. Okay. 4 gånger sol. Okej. Okay. Ja, man zoomar. Se out och se in betyder zoom in och zoom out. Ja. Ah. Står fint. Logiken. Där. Logiken pratar. Jag vet inte om den här kan se fisken. Nej. Jag kan lägga ner. Det är svårt att filma kristall. Nej, man vet aldrig. Den här har autoexponering. Den här står ju fisk. Det står ju som en hål där. Ja, jo. Man kör så här sakta på grundvatten, då funkar det. Ja, jo. Men alltså, den ska ju funka även när du planar och kör på det djupa vatten. Det är 20 meter längre än ner. Man tycker det. Här står jag på den där lite kör på. Ja. Man tycker att det ska funka på... Det kostar invans med fire. Ja. Jag vet inte. Kanske någon på internet vet. Bästa fall. Det är inte skruvmejsel. Det är ställt bland skruvarna. Då kan man hoppa i land på och hämta behöver han ställas in. Är det på grund av värmeskillnaden han behöver inställning eller? Ramlar inte i när du står så där. Det där ser ut som att det är som att be efter att ta ett dopp.
Toyota som gör den. Ja. Nu har jag hittat igen. Ja. 6 meter kommer det där ställningen. Ja, jo, jag gissar på att de där blå skulle hållas bort här från den. Nu är det lite angrejande. Ja. Men så fort du kommer ut på lite djupt så blir han aktiverad. Det är en halv dag som skulle bli där på det djupt. Okej. Inte när vi har en halv nautisk mil ändå. Det är en nautisk mil. Ah, okej. Okay. 800 meter där emellan. 852 liter. Det är lite ekologiskt som är farligt. Ja, jo. Det är ju bilden. Men problemet är att fort du ökar farten. Eller ökar djupet så blir det en förvirrad. Vill han inte komma så mycket längre? Nej, tror inte jag heller.